Ja, nu är det många som inte är så glada. Helt säkert. Men eh, vi har nog sagt det förut. Det rullar lite lutar och eh, det har inte sällan varit i säcken och kommit, kommit på sig just av den anledningen. Det är planerat med Andra ord. Och nu händer det grejer. Ännu snabbare än vad det gjorde tidigare. Nu är det, och det är regeringsavgångar och annat i en ä, omfattning och en ström som, ä, ja, vad ska man säga. Det är lite ä, som det är, kort sagt. Och vi, ja, det är då fredag. Och datumet är den 15. I första... 2021. Och då jävla händer det grejer. Mm, det gör ju det. Och då minsann, då är det dags för Jag Jaha, och... Eh, det kokar ihop sig. Och eh, jag måste säga det först som sist att eh, ni är fantastiska. Helt fantastiska! Och eh, ja, det är, det är underbart att se när distans till sig själv genom sarkasm och humor tar sig uttryck. Fantastiskt fint att se alltså. Och ja, värmande. Och ni märker själva på det här med hur, så att säga, ja, den gruppdynamiska utvecklingsprocessen fungerar när ni enas kring större och mer avgörande frågor. Inte bara det här småchattret och framförallt inte polariseringsskiten. Men det finns så många tappra systemtroll som kämpar och kämpar och gräver och gräver och gräver. Och ja, har man bara en hammare då blir det så att alla problem blir till en spik. Helt enkelt, det är vad det duger till. Så man får samtidigt ha lite överseende med de här som håller på och trasslar i trådarna. Men de gör ju som sagt ett bra, eller utgör då ett bra pedagogiskt exempel som alla i tråden i övrigt klarar av att så att säga, identifiera och förhålla sig till. Och det är ju delar av det här också, att man ska så att säga, kunna hantera det rent känslomässigt när man ställs inför lite förändrade förutsättningar i det här. Och eh, det gör ni ju med glans och eh, ni är fantastiska på att eh, se till att era vänner och bekanta prenumererar på Youtube-kanalen. Det är fantastiska på det sätt att ni skänker går och bidrag på Swish och Patreon så vi kan hålla på med det här och eh, som alla förstår, det, är det stora kommer nu helt enkelt. Och eh, det är jättebra att ni fördjupar er så mycket ni bara kan i det här. Det är jättebra. Och eh, som sagt, för att få uppdateringarna i realtid, se till att vänner och bekanta om ni själva finns på den här telegramtjänsten som är kopplad till alla konton. Och eh, mycket står nu och väger. och eh, Många strategiska planeringstimmar är nedlagda i det här. Var så säkra! Och eh, vi börjar väl då i där det så att säga ja, händelseförloppets kärna just nu, som inte är om Gröna baskrarna har varit eller inte varit på Gotland. Det är en konsekvens av det här som händer i USA. Och eh, i USA så finns det en lagstiftning för kongressen till exempel då att man har någonting som heter expulsionsmöjlighet. det vill säga avskilja och skjuta ut. Och där ingår givetvis då man håller på med högmålsbrott och annat. Det är ingen lyckad företeelse eller inga lyckade förehavanden ska jag säga, om man ska sitta i den amerikanska kongressen. Det här har givetvis aldrig använts då i princip och eh, det här kom upp väldigt tidigt i under Donald Trumps presidentskap. och eh, Det var lite på det viset med de här första då Russia Gate-historierna då när de började då så drog några av, jag, var ibland jag då, drog örn åt angående att eh, det här lanserades tämligen omgående från den här Mark Levin då som är, ja mycket sakkunnig när det gäller då den här amerikanska konstitutionen och vad lagstiftarens mening har varit ur olika perspektiv. Och han anförde att den här måste ju faktiskt användas, så det är ju liksom den som är själva poängen. Och nu är vi då ett antal år längre fram i tiden och nu kan vi konstatera att det här kommer att effektueras i och med det händelseförlopp som var då förra veckan på onsdagen. Och eh, där sitter nu den delen av kongressen som har tryckt ja på det här och till det här högmålsbrottet eller riksrättsförfarandet mot presidenten. Och eh, ja, det kom ju tämligen omgående då. Och eh, ja, om det sen skulle komma att visa sig, vilket det sedermera gjorde naturligtvis, att det här är inte riktigt den versionen som svenska medier väljer att förmedla i det här, så är det ändå vara en del av den här så att säga, större bilden som vi ser framför oss nu. Och ja, nu ska vi peta lite i det här som vanligt och sy ihop det här. Det konvergerar precis som alltid och som vi har sagt att det skulle komma att göra. Och eh, det är andra gången alltså som Donald Trump ställs inför riksrätt och eh, dagen till ära då så avklassificerar han då den här historien med Russia-gate, eller Obama-gate som han kallar det för. Så det är som det är med den saken. Till Barack Obamas försvar ska vi då också lägga till det att han lär då ha skrivit en exekutivorder som frikällelse benådade den sittande förvaltningen eller sin egen administration för deras förehavanden och det var ju ett jävla konstigt sätt att uttrycka saken på. Om får vi ju faktiskt säga då att det är ju faktiskt så att säga att de har ju faktiskt gjort något fel som han är medveten om då. Annars hade han väl knappast kommit på idén att börja förlåta det var eller benåda. Det tror jag faktiskt alla förstår. Så, <t> <t> ja, det är mycket om det här. Ja, vi har ju vår covid-10 att tas med och en del länder struntar i den helt numera. Polen till exempel, i alla fall till stora delar. Och Det behövs ju alltså en covid-10 för att dölja det ekonomiska tillståndet för det här valutafinansiella systemet. Det vet ni och ja, våra medier är tvungna att begå öppen harakiri helt enkelt. om är tunga. Så, och det är ju som det är. De är inte någonting att spara på i något som helst sammanhang. Och de för, det är budskap de för. De springer de de banor, De springer helt enkelt. Och precis som vi har sagt så deras trovärdighet den är vad den är som är till en följd av det också. Och det kommer bara att förvärras det tillståndet. Så är det. När det handlar om det här i USA så kan vi ju konstatera, att det har alltid handlat om det här med att få bort Donald Trump. Och varför är det så kinkigt då? Jo, det är för att precis som vi har sagt då, så naturligtvis fattar Donald Trump så här att när, när han tillträder det här, då måste han ju ha en planläggning, han måste ha så att säga en någon form av administration. Och där har han då valt en metod där han så att säga, bytt personer inom administrationen för de ska pyssla med annat när de har gjort klart en uppgift och så vidare. Och det här är... Ja, Mike Pompeo var till exempel CIA-chef först då där och sen så blev han utrikesminister. Och, och Steve Bannon, han var strateg från början. Och började sedan frilans åka runt och hålla på med massa olika saker hit och dit. Och, men de håller ju fortfarande ihop som ni kan se. Så när ni ser de här utspelen då, det är ju en gammal klassisk metod som Djupa Staten använder sig av. Det kan till och med vara med i sådana här små gruppchattar och grejer, att få, två stycken spelar, som att de blir ovänner. För att så att säga partisera ytterligare då i det här. Och sen håller några med den ena och några med den andra och sen har man så så lyckats så en split i gruppen. Det är liksom inte helt ovanligt om man säger som så. Det är snarare en så här standardförfarande. Och ja, de här små trollen är ju tjusiga på det där då. då. Tycker de själva i vart fall. Och de kan ju naturligtvis inte tänka ut att när någon ser det där så ser den vad det är för någonting och identifierar det för vad det är för någonting också så. Och Ja, Sen håller kort, vederbörande korten nära kroppen och är artiga. Mm, så. Men det där är lite svårt för dem att haja. De är inte så slipade själva helt enkelt. Det har alltid handlat om att få bort presidenten, för när han då så att säga går in i det här, då vet han att det här kan inte han göra om man inte klarar av att ha internet. Så i tidigt skede i det här så börjar man så att säga och Han började till och med innan och sa då det finns ett företag som kallas Ericsson och så vidare. Och det var, här var ju redan 2016. Och det fanns naturligtvis en baktanke med det, att de som förstod vad han sa skulle då förstå också att han hade siktet på det företaget. Att han sen under hela tiden med allt det här tjafset som har blivit med wow, Huawei, inte har sagt ett ord om Ericsson mer än att det är vi kompisar hit och dit. Ja men då så. då så. Och det är heller inte så att Donald Trump är så imbecill att han inte förstår att eh, telekominfrastrukturen är hyfsat beroende av kraftförsörjning. Det kan vi räkna med. ABBs aktier faller på börsen idag, kan jag väl tillägga då i den saken. Hur som helst, efter den 10 november 2019 så befinner sig alltså Eriksson under kontroll av amerikanska utrikesdepartementet. Avtalet som sådant är naturligtvis hemligt. Så är det ju. Men vi kan säga så här att Börjes brygga, den designades innan det datumet. Helt säkert. Och eh, det har inte blivit bättre och det spelar egentligen ingen roll. Och som sagt, covid 19 kom ju som ett brev på den gamla posten då posten kom i alla fall en gång om dagen och inte sällan också i tid. Det har ju blivit lite annorlunda som vi har privatiserat det där, men med den gamla gamla posten då kan vi säga. Postverket. Ja, och återigen, det handlar ju i den saken om att eh, Samhällskritisk infrastruktur ska inte kontrolleras av enskilda vinstmaximeringsintressen. Och vi kommer få se otaliga exempel framgent i det här. Utvecklingen framåt alltså. Och som sagt, det är den mänskliga historiens största pedagogiska folkbildningsprojekt. Och som jag sagt tidigare det tar ju nästan aldrig slut eftersom det är vad vi har haft och eh, vi har ju alltså valt en omslagsbild idag när, som så att säga går tillbaka rätt så långt till de ostinska kompaniernas barndom kan man säga. Och tack eh, som, som, ja som säger man då? Som, av pur tacksamhet kan man väl säga då. För att eh, vi använder den bilden då så avgick den eller nederländska regeringen idag och eh, de här kompanierna var ju faktiskt inte till någon ringa del där och Göteborgs uppkomst saknar inte heller bäring på den typen av verksamhet som de människorna i Holland bedrev då. Och på den vägen ner, det, det sitter ihop. Det är inget annat. Det är samma strukturella botten och samma intressen som gäller. Och det börjar ju faktiskt väldigt, väldigt många förstå, tack vare er, att ni är så bra som ni är. Det är helt otroligt. Och de amerikanska, om vi ska kalla dem för kollegorna då, de har ju en lite tjurigare bild i och med att de inte är då, framförallt inte från Sverige, har ingen aning om vad Investor, Ericsson, ABB är för någonting i de här sammanhangen. Whatsoever. De har fattat att den första amerikanska cellen av Antifa bildades av människor från Sverige. Med svenska kopplingar också. Så. Det är ju så långt har de kommit och den man har ju säkert, har ju letat sig vidare, naturligtvis för länge sedan. Men man, man kan väl säga så här, folk i gemen har inte kommit så långt i den delen. De har jämst med järskorn och greppat att ha det är ju för fan inte Trump-supportrar för supportrar det här, som har gjort det här. Det är antifisarna. Ja, ja. Ja, det är ju som det är, helt enkelt. Och eh, vi kan väl konstatera kallt att konstitutionen eh, i den meningen som har varit då, den höll ju inte måttet. Gjorde den ju inte, den dömande. Delen lyckades naturligtvis inte hantera det här och det gjorde inte den verkställande delen heller då och inte den lagstiftande delen heller då kan man säga. Men det är till saken också ska föras att om nu det finns en så lång planering bakom det här så kan ju så att säga delar av det här kan ju vara regisserat fortfarande. Som till exempel det här med Barack Obama. Det är väldigt märkligt det här. Han pekar just på Michael Flynn och... Ja, det är väl lite sådär halvkonstigt till exempel. Och ja, det är ju möjligt att det betyder två olika saker faktiskt. Och det ska man väl inte bli sådär jätte förvånad över. Han har just nu i vårt fall med kontrollen över Ericsson, uppenbarligen kontrollen över den globala telekominfrastrukturen på ett sätt som USA aldrig någonsin har haft i något som helst sammanhang. Och alla länder måste ju på något sätt ändå framstå som, och speciellt kan man säga så här, de här länderna som har medverkat till de här demokrati-, och, frihet och demokratiutvecklingsprojekten i hela världen. De kan ju liksom inte säga nej när USA kom med en begäran heller. Så är det ju faktiskt. Och de hoppas naturligtvis frenetiskt då att Donald Trump ska bli bortplockad innan han hinner börja lätta ut en massa information då, eller avklassificera massa information. Den tiden är förbi, de kan hoppas på det, för som sagt nu är då Obamagate bestämd till att publiceras då och då kommer det framgå en massa saker i de här sammanhangen och sen blir det helt kört, helt enkelt. Och vi ser konsekvenserna av det i svenska medier idag, genom att vi kan se att det är helt galet. Helt galet! Alltså alla kan läsa vad Christopher Ray är. FBI-chefen säger att han inte har på sparken. Ja, man kan väl säga i det här läget så beror det på att han har spelat spelet som han är förväntad att spela spelet. Om de har gnölat och gnällt sen, det är en annan sak. Men de har också vetat att det här är ett större spel med mer vittgående konsekvenser än vad det går att få ner i folks eller in i folks öron, så det fastnar i huvudet på en gång. Det går inte. Det här måste spelas upp som exempel. Det finns ingen möjlighet att, så att säga, göra den pedagogiska abrovinkeln så att det fungerar. Det, det finns inte, bara. Det här är ganska så mycket större än vad något annat det här har varit i mänsklighetshistorien när det gäller det här. Det är alltså inga små saker i något som helst sammanhang. Och, eh, han kan ju så att säga släppa den här sekretessen när han vill. Och Nu har han släppt det här med Obamagate och det kommer bara det att leda vidare till en massa följdfrågor. Då, som helt plötsligt, det här dokumentet alltså raderar eller raserar en massa så att säga, historier eller case då, eller berättelser som den djupa statens ja, proselyter eller apologeter har målat upp. Och det blir ju inte så bra då. Det innebär ju att de håller på med de här impeachment grejerna då under hela hans presidentperiod. Och då är det, blir det ju i ljuset i, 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 ja, i av det då kan man säga så här. Då är det oerhört svårt att tro att den här så att säga, senaste riksrätts Processen då. Man, man kan väl säga så här att det är svårt att värja sig från intrycket av att Nancy Pelosi och hennes vänner har ett ganska lättsinnigt förhållande till sin beskrivning av verkligheten. Alltså inte överambitiöst då, om vi säger. Lite återhållsamt kanske. Mm. De är inte så noga med den, hur den ska förhålla sig till verkligheten. De ska helst inte göra det de är noga med, kanske ska säga. Det är mycket, mycket, mycket anmärkningsvärt med det här som kommer fram i fråga om den här processen då med när stormningen av Capitolium ägde rum. Och ja, man kan väl säga som så att om det nu var så att underrättelsetjänsterna kände till det här sedan en rätt så lång tid tillbaka och har informera, informerat olika delar av den lagstiftande delen till exempel då och naturligtvis då även den verkställande delen där de tillhör själva, så ser de har då vidtagit mått och steg för att utröna olika saker. och Det är ju fortfarande som så att de här grejerna är ju under utredning, det är ju liksom inga färdiga utredningar på något vis. Och Det i sin tur innebär ju att det här är under sekretess, men man måste ju ändå så att säga flagga för att man faktiskt håller på med någonting som inte allmänheten går på vilka miner som helst, för det är just det det här handlar om, att det faktiskt varit så genom att medierna har det inflytande på opinionsbildningsprocessen som de faktiskt har och har haft. Och det har ju inte varit något syfte att gynna det allmännas bästa, för då hade de beskrivit verkligheten och det har de inte gjort. Det tror jag alla kunna vara eniga om nu. Och eh, det är klart att här hemma i Sverige så är det som sagt bortom löjligt nu. Och precis som Nigel Farage säger, Sverige har västvärldens hårdast kontrollerade medier. Mm, det är så, helt säkert. Och han visste nog mycket väl vad han pratade om när han sa det en gång i tiden, för några år sedan här. Och... Eh, vi tror väl någonstans att, eh, ja, vi är bara så enade. Då, nu ska, då Joe Biden ena befolkningen. Jaja. <laughs> ja, men, ja, <laughs> ja. Allvarligt talat, alltså. Hur stora är utsikterna för att eh, det går? Nej, det går inte så alltså. där. Det, det är helt otänkbart, alltså. Det finns en hel del andra saker som är tänkbara, men det där är ingen sån sak. Absolut inte. Det är för mycket Hunter Biden, det är för mycket kinesiska oligarker, det är för mycket energibolag, det är för mycket ja, Uranium One och så vidare och så vidare i all oändlighet. Och det är för mycket House of Sweden framför allt ska vi väl tillägga också va. Det kan vi ju säga direkt och eh, det här är ju då polarisering. På hög nivå och det här systemet som är nu, det bygger på den här polariseringen. Det bygger ju på att inte ena. Jag menar hur, hur skulle det liksom, vad skulle det vara för mening med att försöka... Alltså om befolkningen redan är enig så är den ju enig. Det är väl bara så. Men så fort det kommer partisering in i bilden, då är det ju som det är. Och det, det här exemplet tog jag upp morse där med Athanasius så han var då en Kyrkans man, då, kristendomens man då. Så småningom i alla fall. Ja, och efter Konstantin till gjorde då kristendomen laglig. Så då fick han, han förbjöd med hög effekt att man inte fick tänka olika saker. Ja, och sen var det de här arianska krigen och så vidare. Men det Athanasius egentligen gjorde i de här sakerna, förutom att ta bort en massa evangelier, de här svarta havsrullarna. Så en sak han gjorde var i alla fall att införa olika saker. Alltså... Saker som inte gick att bevisa och inte motbevis gick inte om dem. Alltså. Man kunde inte bevisa att en helig ande inte fanns. och Man kunde inte bevisa det där med Jesus, att han inte var en del av Gud bara. Utan att han faktiskt var människa. Det är så Många sådana saker det är, ja, det är uppsåtligt skapat då för andra religioner i alla fall kristendomen då som styrmedel och de andra religionerna är garanterat inte heller fria från korruption. Utan det har en tendens att bli så, att säga, har man en föranstaltad bok, då, så att säga, en helig bok, en bok som inte får ifrågasättas, alltså helig betyder det. Alltså. Då ligger ju det någonstans ja, så att säga, grundat på en tanke att här går gränsen, det här får ni faktiskt inte tänka på. Det är ju lite så. De heliga skrifterna liksom. Mm. Det låter ju jätteseriöst helt enkelt. Verkligen fantastiskt. Men så är det i alla fall. Och eh, ja, som sagt, det är som det är med situationen på jorden och nu kommer ljuset från verkligheten och nu kommer en massa människor att få ompröva en väldigt en väldigt väldig massa känslogrundande värderingar och föreställningar. Det är helt otroligt. Och. Det är ingen som vill höra talas om den här ja, attacken. Attacken var alltså planlagd lång tid innan den började. Det går inte att påstå att Donald Trump har instigerat till våld eftersom det här var planlagt redan tidigare. Man kan inte göra gällande att han försöker göra någon form av statskupp från sin talarstolen sitt podium där genom att instigera till våld vid det tillfället. Det är ju det som den här riksrättsprocessen bygger på som antagande. Och eh, nu är det ju visar det så att det här var ju redan igång tidigare. Redan tidigare alltså. Och det, det blir ju liksom inte bättre då kan man säga av att det ser sedermera visar sig. här är ju då ja, de gamla vanliga då de här NGO-strukturerna då som har finansierat och instigerat och ja, skött logistik kring det här. Och ja, man har ju naturligtvis låtit dem spela det här så mycket det går eftersom det måste bevisas då. Och eh, man kan väl gissa att det finns bevisning på Nancy Pelosis dator i en eller annan form. Sen ska man säga också så här att som alla som har varit lite mer ute och farit här i världen eller så i sådana sammanhang så vet ju den att om det blir ett frihetsberövande av en gäng, ett gäng människor vid något tillfälle då sådär och då är det alltid så att säga rätt givet vem som kommer först ur förhören. Så. Nancy var borta något dygn men sen kom hon ut. Mm. Och jag tror inte det är så att man har chansat i några som helst avseenden när det gäller Donald Trumps sida i alla fall av den här ekvationen. Vi har eh, Greta Thunberg. Hon tycker naturligtvis att eh, det är fantastiskt här i Sverige. Det är ingen som har funderat kanske på hur det kommer sig att en liten svenska så enkelt blir religionsfigur ja, för ja, så, att säga, så stor del av världen som det ändå blev. Mm. Det måste vara någon som har något att säga till om, som ordnar det. Vi kan säga så här. Det är inte Gretas aura och karisma i alla fall. Jag tror vi kan vara eniga om det faktiskt. Utan nä... nä. Ja, vi har gjort en fin bild på det där som vi kan visa upp och jag kanske kan be eh, ja, Marcus klippa in den här nu så ni får se den. Om, så att säga, hur det är med marionettdocker hit eller dit på tal om vad som händer för övrigt nu de här dygnen. Som inte har så ringa bäring på figuren bakom där. Och eh, det, är så, det är tråkigt att se att Greta Thunberg inte förstår bättre än vad hon gör. Så att hon låter sig utnyttjas till sånt här skit. Det är inte bra för henne, det är inte bra för någon annan heller. Och ja, vi får väl hoppas att hennes föräldrar klarar av att leva med det här. Vad det nu blir av det för hennes del och deras del i vad som nu kommer. Det kan inte vara så där jätteroligt då kan vi säga. och en annan gubbe som är lite mer rolig kan man säga. Det är Recep Tayyip Erdogan i Turkiet naturligtvis. Han är lite kul. Han är duktig på fotboll också. Han vet hur bollar rullar den där. Och ja, han gör opinionsbildnings syftade, uts syftande utspel då. Och nu kan faktiskt eh, Turkiet rädda EU, säger Erdogan. Ja, ja, det kan man ju säga så här, men han kan ju en telekommunikation för telekommunikativa frågor också. Så här med, han har ju haft Telia i turkcell då under evärdliga tider. Ja, det är ju så att säga praktiskt att inte det står Ericsson liksom på varenda jävla etikett på hela jorden. Man, men man har ju trots allt patenten. Sådana, och dessutom som jag sagt tidigare, man har garanterat optioner också. För det har man i alla samarbeten så här i då det de som ska betala licensen, så att använda de här systemen. Så säger man ju då att vi vill ju, en, vi vill ju ha en viss kontroll över företaget, så att ni inte stökar till det för mycket, så därför behöver vi en köpoption på en tillräcklig andel aktier. Och har ni preferensaktier så behöver vi ju inte ha så många. Så då ser det ju bättre ut för alla. Så kan företagsförvärv faktiskt fungera. Man skulle kunna säga att det ger liksom ett intryck av att Ja, han eh, tycks tycka att eh, det kan vara så att telekommunikativa frågor kan vara värda att driva i ett nytt slags, mer sekulariserat Europa och eh, kanske försöka ta sönder den djupa staten inifrån. Vem vet? Han kan ju ha slagits av tanken och han kan ju dessutom ha diskuterat det med andra, kan man ju säga. Så alltså. Utan att vi den skulle precisera mer i den saken. Men det är klart att eh, det blir väldigt svårt också, säger han, att eh, backa det här med S-400-systemen. <laughs> ja, och eh, han måste faktiskt än en gång tillfråga USA om de inte kan ompröva sina beslut i den här frågan. Ja, kan man säga sådär. Men det här är inte koordinerat på minsta vis och det har inte bäring på NATO, det har inte bäring på EU och den här gamla vanliga Misrar och de här grejerna. Inte alls alltså. T Kort sagt, det har inte bäring på den djupa staten. Nej, inget alls. Så är det. Och eh, ja, det där med Parler då kommer vi till och eh, det är ju konstigt som sagt och vi har tagit upp det en, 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 minst en gång tidigare i alla fall. Och, eh, det är, måste naturligtvis komma som en fantastisk överraskning att eh, ja, Amazon kan stänga av i alla fall. Då, liksom, när de andra... Det ja, hade inte spelar någon roll. Det var Amazon alltså. Och då kommer vi ner på det här med internetleverantörerna där. Och sen visar det sig då sedermera, inte än men snart, att eh, ja, nej, det är ju svårt om man inte har kompatibel programvara med vad som ska vara i det här. Det är ju så. Man får hålla sig inom vissa givna gränssnitt helt säkert i det här. Av det enkla skälet att husse ska kunna titta på vad det är. Det blir inte li riktigt lika roligt med de här nya kinesiska superdatorerna men det här kommer vi tillbaka till. Och eh, först och sist så ska vi säga så här med det här med garnisonen. Där sitter det alltså en inte obetydlig del av de svenska statsförvaltningarna, eller vad man ska säga, de så att säga, verkställande organen, mera då, myndigheterna. Och eh, det här har man gjort sedan länge, länge, länge tillbaka. Det är Statistiska centralbyrån och Socialstyrelsen och så vidare. Och de här har då Ja, så att säga, de har kontakter mellan varandra de här enheterna. Och där, i de här, alltså det sitter en och annan Stockholmsbyråkrat kan vi väl försiktigt sagt säga, Björn von Sydows morsa. Tullia von Sydow, hon var ju då generaldirektör en gång i tiden. Nej, då, jo, då var hon på Socialstyrelsen. Och eh, Barbro Hornberg var det också. Och, eh, och Tullia hon utsåg domare till höger och vänster. Ni kanske känner igen mönstret någon annanstans ifrån. Långt västerut. Och eh, ja, det här har hållit på alltså. En fantomålder, helt enkelt. Och eh, vi tycker det är tjusigt att hylla det en sån här dag när vi förstod att eh, man från Nederländernas sida tyckte att det här med gamla Ostindiska kompani, det börjar bli lite sådär kanske. Va? Hur som helst, paler chefen där, han tycker att det här det kommer aldrig återhämtas. Det kan ju bli dyrt alltså för Facebook om det blir så. Sen hade man ju de andra grejerna som kanske möjligtvis pekar på att det antyder att man hade faktiskt gjort det här med flit. Så, för någonstans är det ju så här att, vi kan väl säga så här att opinionsbildningsstrategierna på Facebook har förmodligen en lönegrad som i alla fall överträffar en svensk småskollärares. Gissningsvis. Så, så man kan nog ställa lite högre krav på dem rent sådär allmänt intellektuellt. Och det borde inte vara helt omöjligt att de klarar av att förstå att, ja men vi blockerar <laughs> hela det här gänget alltså, med ganska prominenta personer. Och sen händer inget mer. Sen kommer det bara bli tyst. Ah, det kan man säga, så den slutsatsen nu är väl sådär kanske, det är inte så bra. Och Det klarar man alltså av, Så det finns bara liksom en, liksom och de gör i alla fall. Då, då. Hur kan det möjligen gå till? Och det kan ju möjligen vara så här att även Twitter och Youtube och Facebook förstår att... Nej, det blir ingenting med nätet, för er del överhuvudtaget om ni inte gör som ni blir och dessutom har vi så här många oegentligheter på er. Så man kan säga så här, där är stacklet på. Helt säkert är det på det viset. Man kan säga att man i det, att man i det här skedet börjar plocka ner, ändå plocka ner sådana olika, det är för att hålla liksom liv i den kulissen. Och jag menar, det kommer ju naturligtvis då vederbar, eller vem som helst, att stämma de här sen. Om man nu har blivit orättfärdigt nedplockad av Youtube eller Facebook i det här. Och det är bara så. Man kommer kunna söka en rättslig process i det och man kommer att få framgång i den processen. Alldeles säkert om, om bolagen finns kvar givet det också. Och det kan ju bli rätt dyrt med rätt många människor och användare. Det. det kan man ju säga sådär. Det är i alla fall helt säker att eh, man har bett Elon Musk att eh, göra en plattform. Och det kostar väl inte så mycket att be om det egentligen. Eller hur? Och det stadgar ju upp den här så att säga, kulissen i den delen också. Det är liksom rätt så givet. Och man kan ju säga så här, ja, och det kanske skiter sig, det blir inte kvar, det blir bara sopor kvar eller av Facebook när det gäller då, så att säga, de rättsliga efterspelen. Och ja, då kanske det är bättre om man har en annan plattform. Det kan ju vara så. Här i Sverige så är det ju då på så vis att eh, här står ju servran till alla de här fina företagens verksamhet. Det är ju fantastiskt att de hamnar här allihop och skyddar FRA-lagen också för säkerhets skull. Och då kan man väl säga så här att eh, det ligger väl någonstans i farans riktning i alla fall. Vi ska komma tillbaka till det då, farans riktning och GV då också, det är lite intressant. Men i alla fall, det ligger någonstans i farans riktning i det här att Någonting håller på att hända här i Sverige och det kommer ju visas ju här i, igår då. då men, och det blev inte bättre idag, det blev värre idag häpnadsväckande nog för den djupa staten och Investor av och eh, ja, eh, vi, vi har sagt det här några gånger faktiskt, och senast nu för 5-10 minuter sedan. Eller, längre kanske jag har babblat nu då. Ja, det har jag väl gjort. Ja, Att eh, enskilda intressen inte ska kontrollera vitala samhällsbärandes infrastrukturfunktioner. Och ja, det är väl rätt givetvis och givet så. Och eh, då... ja. Upproret i Washington kastar en skarp skugga över Donald Trumps mandatperiod, färgar av sig på Joe Bidens och kräver sakerna av amerikanska republikaner. Och eh, ja, det är så att nu tycker Yggman nu vill man från Svenska Dagbladets sida att Ygeman ska överväga då ett offentligt hanterat internet i det här. Och det kan man ju tycka är ju milt uttryckt en självklarhet att det borde vara så. Man borde inte kunna hålla på med anonym, lika lite där som annars, hålla på med anonyma identiteter. Då blir ju liksom, ja, då inflaterar man ju bort hela tryckfrihets... Eller ja, yttrandefriheten också. Då. Det, det är bara så. Och, och det, Den är ju till för att man öppet ska kunna. Och egentligen ska man inte ha någon alls. Utan man ska ju ha så här, om det är så förtal och så vidare, eller vad det nu kan vara för någonting. Ja, men då är det ju så. Då finns det ju en påföljd för det. Men det här med att reglera en frihet, det är ju liksom lite omvänt då kan man säga. Och eh, det är massa saker som påverkas av det här nu och eh, man i Sverige då så oroar sig många, i alla fall över hälften av alla internetanvändare, för att stora nätföretag inkräktar på deras personlig, personliga integritet och det kan ju ändå bara sägas ja, vara någon form av skönmålning. <laughs> det, är liksom, det är ju inte bara... Det är vrålgruppvåldtäkt helt enkelt och ingenting annat. Det är Inget demokratiskt alls. Naturligtvis heter det att det är demokratiskt, men det är alltid så. Så fort folk är tvungna att, så att säga, lägga värdeladdningar i beskrivningen på det sättet. Ja, då ska man bli misstänksam för de upplever det behovet. Det är ju liksom den som skickar signalen som skickar signalen. Det är inte... Så är det. Och det, det är därför det är, liksom inte, det är illavarslande, mycket illavarslande. Och eh, en annan detalj är ju då att man skriver i den här artikeln Svenska Dahlband, Storbritanniens BBC, Public Service-principens urmoder, har tagit en, tagit en tanke på allvar och inrättat en innovationsenhet som utvecklar idén om ett publikt public service-internet. okej, okay, säger vi då och tänker så här, Red B, vad är det för någonting då? Och så googlar man RedBee och då hittar man ett Investorägt dotterbolag som kontrollerar en och en annan tv-kanal. Och på tal om tv-kanaler och Kaknästornet så kaknestornet har lite med den här typen av masskommunikation att göra. Det kan man säga faktiskt och den ligger inte sådär jättelångt från eller den byggnaden ligger inte så här jättelångt från Sveriges Radio. Det är liksom ett... Ja, ett gärde däremellan kan vi säga då. Så för er som inte bor i Stockholm. Och så mellan det här TV-huset och då den här garnisonsbyggnaden då. Då går Oxenstiernsgatan. Passande nog. Det är, det är som en liten saga det här. Om man förstår att känna igen den och sedermera återberätta den. Och ja... Man kan säga så här, alltså påpassligt nog, så ja, idag saknar Sverige även allmännyttiga tjänster för digital identitet och betalning, samhällskritiska funktioner i ett uppkopplat samhälle. Istället för att som våra grannländer bygga offentliga lösningar för e-legitimation har våra politiker överlåtit det till privata banker. Men, jaha, problemen här är att även förtroendet för bankerna är lågt efter de senaste årens rapporter om risktagande av penningtvätt. Mm -hmm. Se där ja! Ja, och eh, 31 procent av folket har förtroende för de privata bankerna. Eh, 59 procent tror på åsa och Nisse fortfarande och det är ju kanske sådär lite halvtrögt. Men, eh, Ja, och sen kommer ju de andra. Skattemyndigheten är ju faktiskt bara ett verkställande organ i de här sammanhangen, de här fiskala sammanhangen. Och den används ju politiskt hur säkert som helst, precis som den har gjorts i USA. Har det, görs, har det gjorts i USA så är det faktiskt så att den korrumperade kärnan, kärnan, äh, den är vad den är, per definition. Så det finns ingenting att diskutera om helt enkelt. Eh, det är Sveriges Radio som de tycker är lite bra också, obegripligt nog helt enkelt. Ja, det är Gunnar Emanuel Sträng bakom folkbildningen där på den tiden och Sveriges Radio, public service. Det är, ja, faktiskt. Det är dåligt helt enkelt. Vi eh, borde kunna bättre kan man tycka, men nu kommer vi kunna bättre och fler kommer förstå det här. Det är viktigt nu att, så att säga, titta och följa, även nu är det viktigt att följa svenska medier. För nu så att säga, kan ni se diskrepansen eller skillnaden i det här. Nu kan man få en uppgift, i, eller hämta en uppgift i, i internationella medier. så det Kan man se raka citat av Christopher Wray eller amerikanska justitiedepartementet. Så kan man se hur det återspeglas i beskrivningen i till exempel Svenska Dagbladet. Och det, det kan man säga idag. Vi står vid vägs ände helt enkelt. Och vi har tagit det exemplet då Vi har tagit då, precis, alltså när utländska medier och Svenska Dagbladet beskriver, beskriver exakt samma sak så kan man säga, det ser inte likadant ut. Om man bara återger vad Christopher Ray och Justitiedepartementet säger, då tror man att de är sinnessjuka på Svenska Dagbladet. Men som sagt, de ska nog inte finnas kvar. Det verkar svårt att tro helt enkelt. De har så att säga, förbrukat det förtroendet. Nu, nu, de kommer bara att få misstroende kvar helt enkelt. De som har lånat sig till sånt där, det, det blir vad det blir. Och vi, de som har medverkat i de här sammanhangen, det kommer att bli vad det blir. Och det måste bli så också. Där eh, vi någonstans måste tänka efter det här, hur långt ska vi gå? Ja, vi får gå så långt vi kan så långt vi tycker det är nödvändigt och också så långt vi känner att vi måste gå på rationell grund vill säga då alltså. Det är ju så. Tycker man att det kan spela kvitta och så då är det ju så och då är det bara att köra vidare. Då, men vi kan liksom inte lämna en massa grejer ogjorda heller. Det ska man ha klart för sig. Det duger inte bara för att man tycker det är jobbigt. I USA så har bankerna då ett otroligt lågt anseende och eh, det blir ju inte bättre när Wall då bestämmer att man så att säga, ska frysa politiska donationer och så att säga, svartlista pro-Trump-politiker. Det är lika jävla korkat, eller lika jävla uppenbart korkat. Och det finns ingen anledning att tro att det är på något annat sätt än att det är stackel påtaget där också. Det måste finnas en hel del sådana här situationer där man, så att säga, inte gör det man vill göra. då. Och som sagt, Stockholmsbyråkratin är förlagd till garnisonen, passande nog. Och där är ju en stor grej att hålla... Ja, men det var att gå in och titta där alltså. Och de här har ju alltså där inne då, det är i alla fall för då, så var det så att det var ju massa gemensamma sådana här gränsöverskridande klubbar och grejer. Det var så liksom som en liten... Den är inte så liten heller. Så det, det var ingen liten alls. Den är, är helt enorm, det där komplexet. Så det är inget litet alls. Det, det är något helt annat än litet. Och, och det är ungefär som man kan säga. Så det där är ju en värdig byggnad för, om man ska säga, för jordens korruption. Den har den storleken ungefär och omfattningen. Det är så att säga en värdig central för jordens administrativa korruption. Det skulle man väl kunna säga. Och det här sitter naturligtvis i början ihop med FOI och eh, vi ska komma tillbaka till det när vi har lämnat lite mer om medierna här och då har vi en gammal så att säga Britt-Marie Mattsson i Göteborg. Det är vad man, ja, jag vet inte. Och ni är från Göteborg, alltså Göteborg grundades ju då av de här holländska köpmännen tillsammans då med, ja, man säger ju då, då, Gustav den andra Adolf, men... Ja, ja, och det var ju som det var med det här helt enkelt. Det kommer ni ju märka när ni läser på om det. Hur som helst, det är Göteborg, det är goa, go, alltså Göteborgs andan liksom. <laughs> ja, jag är lite lätt korrumperad sådär, goa gubbarna och det här. Ja, lite grann alltså. Mm. Och Hon är naturligtvis ingen stor beundrare av Donald Trump. Såklart inte. Nej utan Nu är han ensam och bitter och Trumps sista dagar i Vita huset. Är det verkligen möjligt att man är så jävla tappad? Nej, det tror jag inte. Det, det verkar svårt att tro. Hon måste fatta, faktiskt. Det tycker jag i alla fall. Och eh, ja, i USA så och eh, på tal om Göteborg, sjöhandel och bryggor då då. Och eh, kanske till och med kopplingar till Investor och bryggor. Så är ju då Börje i stretchtagen där och eh, tyckte att han, vi var nere i brygga och eh, då, vad hände då? Jo, då kommer ett eh, litet brev och eh, till representanthuset. och... Och, ja, senatens president. Och eh, det brevet börjar prata om en massa grejer om kinesiska bolag och kinesisk finansiering och ja, olika nyttoförflyttningar och så vidare. Det kan man säga så här, sammanfattningsvis så kan man säga att nu är det nog dags för Panda Electronics. Och att då man skulle missa att Börje Ekholm sitter som, en direkt, som direktör i Alibaba. Det missar man inte. Och det vet vi att man inte missar heller för det kommer ju senare. Det kommer idag då hur det här slår ut. Men hur som helst i Washington eller var Donald Trump nu befinner sig i Texas eller vad det nu är. Så är det då Dags att ta tag i den här frågan och då vet man att då kommer så att säga, trycket att öka från annat håll på Eriksson och de här. Och eh, det har det ju gjort då under ett antal dygn redan när medierna förmedlade och har spunnit klart det. Så det är nog förmodligen ganska dålig stämning på nationalskatan 8C en sån här dag. Och eh, det är klart att eh, det är ju rätt många människor som börjar fatta det här och eh, ja, man kan väl säga så här att eh, eftermälet av det här kommer ge en förändrad befolkningsmässig bild av Investor och familjen Wallenberg. Punkt slut så. I den delen alltså, just nu. Men eh, det kommer mera naturligtvis och eh, Investor använder superdatorer. Och det gör även Donald Trump. För att, ja vad ska man säga? Den strategiska planeringen är mångfacetterad, alltså det är många olika. Och den här artificiella intelligensen som använder de här datorerna, då, den kan till exempel användas för sådana saker. Att så att säga efterlikna mänskligt tänkande. På det viset, bara att den gör det rätt mycket snabbare och med högre precision. Det är som så att man kan säga att det är en rätt så bra strategidator. Det är förmodligen svårt att vinna med en sån här dator och absolut då de senaste modellerna som kommer från Kina, passande nog. När det här då kommer fram då att, eh, alltså att Donald Trump använder en superdator, då, en sån här kvantumdator som heter Kraken, då, ja då är väl Finns ju tanke med det naturligtvis och att då Investor är oseriöst, jag att säga, intresserade av artificiell intelligens. Oh. Fine liksom, men det är som sagt, den kan aldrig såhär, oh, spegla känslor på det viset. Det går aldrig att mata in så oändligt många parametrar i det där som det skulle behövas för att såhär, vara mer beskrivad av en människa än en människa är. Det är bara så. Där eh, i Uganda så är det naturligtvis samma sak. Uganda har utsatts för exploatering av till exempel Nederländerna och Sverige. För all det. Och eh, ja, man stängde de sociala medierna häromdagen för det duger inte när de stänger ner presidenten då. Det är Helt säkert. Och det är naturligtvis ytterligare ett exempel som får hela världen att undra. Men så kan de fan inte ha det alltså. Det är bara så. Och det är själva poängen med de här övningarna. Det är själva tanken bakom att visa det här. Men man kan givetvis inte tala om att det är Donald Trump och Steve Bannon och de här som har tagit bort sina egna konton men att tala om för Twitter att de ska göra det. Och sen hotat då med... Ja, eller hotat och hotat. Nu har de ju medverkat till så att säga det här bedrägeriet då i samband med valet. Och då är det ju som det är. Helt enkelt. Då får de ju helt enkelt välja då. Att göra det ena eller det andra. Och det är inte så att de kan ringa och prata eller någonting. De är ju liksom... Ja, de är hållna under lupp då, skulle jag väl kunna säga. Det är, det är inget annat. Det här med döda i covid, det blir bara dummare helt enkelt. Och ja, Folkhälsomyndigheten ligger på Nobels väg i Solna, på Karolinska alltså. Ja, redan där, det var lite bedrägerier i Karolinska för mig. Någon liten, ja. var det kanske Filippa Reinfeldt inblandad kanske? Ja, kanske hon var. Och vi återkommer till namnet Reinfeldt idag naturligtvis. I och med att det är tråkigt för den svenska ambassadören i Budapest. De är inte glada på honom i Ungern helt enkelt. Ja, det är som sagt en liten värld det här i den meningen. När det gäller korruptionen, den kan ju inte liksom finnas längst ner. Det måste ju vara de som ska betala så att de är lite över där, eller en bit upp, kan tjäna på en hacka på det här. Och de här olika dödstalen och Mätningarna hit eller dit. Ja, vi har ju ingen annan sjukdom som fungerar längre eller som finns kvar. Så det blir ju samma sak ändå helt enkelt. Ja, vi har ju inte varit så här panikartade förr. Det är väl det som skiljer då möjligen, eller? Det är dags för eh, sociala medier att eh, skärpa till sig. Helt enkelt. Och eh, det här med att man stänger av presidenter, det var inte så populärt i Ryssland. Såklart. Och vi har en bild på Globen med fyra man runt med förstoringsglas med ljus från verkligheten. Den håller streck och den kommer hålla sträck ända i mål. Det är helt säkert. Där eh, Det som är intressant är ju sådär att Börja har ju liksom ställt till det lite grann i det här, får man nog, det kan man tycka. Liksom genom, eller har de inte fler så har de inte fler. Men det blir ju lite mycket Sjökvist-varning på honom alltså. I det här. Och... Ja. Det är kontroll över transmission och kablar som gäller i det här. Det vet Ryssland också. Och när de lägger sig i den här så att säga, debatten i de här sammanhangen, då betyder det något också. Och då är det den här bilden med Globen och fyra man runt. De vet var de ska lysa helt enkelt. Och det är koordinerat. Och för att göra det här lite värre då, och vi tog upp det där med kvantumdatorerna så tar man nu ett kvantumhopp framåt och presenterar världens mest avancerade och snabba internetnätverk. Och ja, Kina deklarerar kvantum dominans. helt enkelt. Ja, och det kan man ju tycka. Den är ja, på 200 sekunder är den, löser den ja, matematiska problem då som det tar miljontals år för ett vanligt datasystem att göra då. Det är ju lite annorlunda det där då. Och eh, ja, det kanske säger något om vad det här kommer att landa i. Man kommer ju att ha gott fog för att säga att vi kan inte ha den där svenska stenåldersteknologin helt enkelt ändå. Och sen att det här har missbrukats så in i helvete. Det är ju som det är då. Och eh, ja, det här med senaten och vad som sker i USA är ju ett problem då, när med Pelosi och McConnell då. Vad visste de om och när visste de det? Visste Joe Biden någonting? Om Joe Biden visste om det här innan och sen, nu är han ju tyst och har inte stått och skränat något om impeachment i och för sig då, så man kan, det kan man väl inte lasta honom för i alla fall. Men man kan väl säga så här i hela skogen runt honom, de kan definitivt lastas för det där. Men å andra sidan kan man ju säga så här, om man kände till det här och inte sa någonting, då är det inte heller särskilt lyckat. Då. Och det, det är lite, ja, det blir lite spetsigt här nu. Man kan, ju, man kan inte vara liksom så här, så här, misstänkt för högmålsbrott i de här sammanhangen och sen tänka sig att man ska få en offentlig befattning. Det, är ju, det ser lite osnyggt ut kan man säga så här, på omslagspappret åtminstone. Mm. Det här med... Att Donald Trump anklagas för belägringen, då, det är ju som det är. alltså. Om de visste det här innan, om till och med nu det nu framkommer här alltså att underrättelsetjänsterna visste om det här och briefade alltså om det. Och det pågår utredningar om det. Och man vill inte släppa då delar av de här grejerna som skulle vara offentliga ens. Därför att det kommer att bli pinsamt för några. Vem, vem fan kan det möjligen bli pinsamt för? När justitiedepartementet säger att det här är Antifa som håller på. Ja, men du får, det måste ju, varför har ingen stämt om det, om det inte stämmer? Men nu visar det, alltså, Nu är det bortom löjligt. Det håller inte längre. Det är inte trovärdigt längre. De här som är misstänkta för att ha så att säga, instigerat i de här sammanhangen, de finns ju inspelade också. De har ju valt att föreviga det här själva, vilket i och för sig då... och så vidare. Men vi får nog utgå ifrån att det är så att säga, den tyngre bevisningen, den tekniska bevisningen, som kommer verka avgörande i det här. Och det måste till process i det här då, då. naturligtvis. Och eh, det är lite, ja, så att säga, inte tveksamt, men... Det är, o, alltså det är oklart eller osäkert. Det kommer att bli bra, det är helt säkert. Men vilken väg det tar dit, det är väl inte sådär alldeles givet. Alltså som vi har sagt. Och det är klart att det är ju en sak då att införa någon form av militärt tillstånd. Eller så att säga skjuta upp det här. Ja, inaugurationprocessen processen då. Men det går kanske också att komma, eller så att säga kombinera ihop det där. För att, men då ska man helst inte använda några kort som så att säga har utsatts för en massa argument tidigare. Utan då ska man ju så att säga dels ha då det här att peka på. Och det ska man ha så som bollträ. Så man håller ja, en bit från tidningen på vederbörna helt enkelt. Och... Ja, och så ska man då peka på något annat då. Och då har det figurerat en massa rykten då, eller uppgifter om att det där det är med Kalifornien, det är, Kalifornien är jordens sjätte största ekonomi för övrigt. Det är inte riktigt vad det har sett ut, men det har vi inte hört ett ljud om. Helt enkelt. Och ja, om det är idag eller om det är imorgon som Pence eller Pompeo ska dit av någon anledning. Så är det. Och ja, som sagt, då behövs det bara en del söt. Och man kan väl tänka sig att ja, ingen blir förvånad, alla pratar om swing states. Men tänk om Kalifornien blir röd i verkligheten. Och man kan visa att de har fuskat. Klart. Ska resten av de andra staterna säga nej då? Nej, nah, det tror jag inte. Men eh, som sagt, det blir nog ingen sån här process den 20. Det verkar svårt att tro. Det hinns inte med helt enkelt. Utan man kommer ju från det datumet här. Då kommer man ju så att säga från... Som Ohio nu till exempel skriver, kräver då att vi, de ska ta tillbaka det här och göra om det. Det kan man göra så länge Mike Pence befinner sig i det tillstånd han gör nu. Och det kan ju vara så att inte ens att säga nej till det här med lyfta, på, lyfta presidenten på 25 där. Det kanske är till och med så att... det är inte, Och det första då, det här att han säger att han inte förstod vad som var hans, så att säga, konstitutionella ansvar. Det är ju en sak också. Och då har han ju frikänt sig. Men nu, men nu kan man ju säga att den här gången kommer han ju begripa det, då, för han har ju fått det omtalet för sig nu. Så, och sen spelade det här ut så då med den här riksrättsprocessen. Mm. Som en konsekvens av förloppet. Som tydligen var iscensatt tidigare. Man skulle kunna säga så här, det är svårt, nu är det riktigt bara tss, svårt att värja sig från intrycket av det. Det har varit i säcken när det kommer på sig, Så alltså. Någon hade tänkt, det måste vara så bara. Och eh, Ja, men det är lite mysigt där och det är roligt det här med att eh, ni faktiskt är jävligt mycket bättre alltså. Shit vilken jävla skillnad det är! Det är man blir glad när man vaknar och ser de första när Man var hit. Hi. Så det här är roligt alltså. Och eh, vad händer då då? Mera naturligtvis. De ser ju på. Alltså Pompeo han... Eh, ja, men han vet vad han gör. Han kan både ljuga, stjäla och bedra. Och... Eh, han vet hur man ska behandla ett svin helt enkelt. Ja, Och djupa statens svin, ja, de är som det är. Jag håller sjunga en nu, men det ska vi inte göra. Vi får vänta. Det får vi ta när det här är klart. Då ska vi sjunga en snapsvisa. Eh, han tycker att Kuba odlar helt enkelt inte så mycket kokabuskar, kan vi säga. Så här, så han kallar dem för en terroristorganisation, eller terroristsponsor. Faktiskt. Och som sagt, det är en fråga som eh, folk borde ta tag i det här med hur fan kommer det sig med någon politisk trovärdighet att de har en jävligt stor militärbas där? Man, vad beror det på? Och dessutom att de smugglar så in i helvete med kokain. Hur fan går det till liksom? Var kommer kokainet ifrån? Det måste ju flygas dit eller åka båt. Och det måste ju definitivt ske med myndighetens goda minne. Det kan ju aldrig någonsin ske på något annat sätt. Då är man ju helt trög. Och de här jävla kokainbusinesserna eller knarkbusinesserna eller narkotikatraffickingen. Det kommer vi tillbaka till igen alltså också. För nu är fan cirklarna på den här bollen. Alltså det, det drar ihop nu. Det är så. Det är tight. Och till slut kommer allting stå och snurra som en jävla pingrogg. Ja. Och så vi är redan huvud i det här landet. Det är bara så. Och, eh, men som sagt, telekominfrastruktur och kraftförsörjning. Det finns både här och var. När det gäller Kina så kan vi säga att det finns lite här och var också. Det är så att, eh, ja det är den djupa staten i Kina och den djupa staten i USA och den djupa staten och så, och så i Sverige den djupa staten. Erik Swalwell är ju som sagt ingen favorit i just, eller på den här kanalen, det kan jag ju säga. Och eh, ja, han har ju naturligtvis hållit på med några kinesiska tjejer och de här kinesiska tjejerna har då kopplats till, ja, Kommunistisk, Kine, Kinas kommunistiska parti och det är samma kretsar som vanligt och det är samma intressen och det är samma fåtal personer. Och jag kan, man kan väl säga så här att om man håller reda på de här, så här hårdast Investor-kopplade då som Jack Ma, Josef Tsai och Niel Chen då. Det är väl de tre som är så att i någon form av kopplingsmässig särklass då till så här, västerländska bankirer och underrättelsetjänstkollektiv eller till då, Investor ska vi säga. Då, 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 då ser man nästan, för de dyker upp hela tiden och nu när de här, så att säga, nu ska det bli ytterligare förstärkningar på sanktioner mot individer, eller kinesiska individer och kinesiska företagsintressen. och Då är ju så att säga de här extra sanktionerna, det kan vi ju utgå ifrån vilka de kommer rätt. Nu vet vi inte vad det blir än, men den har inte kommit än, men den kommer under dagen. Och vi kan nog utgå ifrån att de här människorna och filurerna som vi pratar om nu och här. De, de finns med där. Och det går inte så bra för djupa staten och själva så att säga, styrkepositionen och uppbackningen och det visar sig till exempel i den här Alexander Navalny som är då en riktigt jävla dråplig figur. Alltså som snabbt som ögat kommer på att han åker nog fan hem till Ryssland igen. Och då kan vi väl säga så här att risken för att han ska sjunga nu och jag tänker jag, eller har kommit överens om det redan, ska vi säga. Den får vi nog se som betydande. Och risken för att Carl Bildt ska dras in dra i just den typen av sångövningar, den kan vi se som fullkomligt uppenbar. Helt enkelt. Alltså, han... Det finns ju på film också, så det... Ja, det räcker med att återberätta vad som sades, helt enkelt. Och så vidare. Och... Ja, han tycker att... Det här arresthotet är väl ingenting som han behöver fästa någon så att säga större... Ja. Vad ska jag säga här nu då? Nu vart det lite tokigt här, nu hoppar han här. så då. Ja, någon, någon större vikt vi i alla fall. Han, eh... han, han, tro, han är nog rätt säker på innan han åker hem till Ryssland att han har en deal alltså. Så. Det är nog inte så att han är bara rädd för kinesiska mördare i den delen. Det kommer att bära in på Sverige även från Ryssland. Och eh, som sagt, vi skrev så här då tyckte att kanske, ja, man karriärväxlade sång och karriär och gången innan så, när det gällde det här så skrev vi då det här med Bill Browder och eh, med ganska så stor sannolikhet så kommer man hitta rätt mycket penningtvätt i samband med den Hermitage Foundation då som Bill Browder hade i Ryssland och använde för att plundra ryska företag då. Och eh, sedermera då så hans revisor orkade inte med det så han erkände och snacka och sen råkade den här revisorn dö och eh, han var ju då kronvittne för den ryska staten mot Browder då. Och eh, han var ju alltså inte advokat, han var revisor och han hamnade ju då på, han satt ju i fängelse, han fick en ganska lindrig straff då, men han råkade ju dö då. Och då skyllde ju naturligtvis Brid Browder på den ryska staten som hade tagit ihjäl sitt eget kronvittne, märkligt nog. Och eh, sen börjar ju den här magnitsky historien att komma till och sen kom den till och det vart ju då istället sanktioner. Sen började man trappa upp och bygga upp det den vägen istället. Själva konflikten mot Vladimir Putin och Kreml. Och det är ingen liten geopolitisk signifikans på den delen eller det utvecklingsförloppet. Det är bara som det är. Vi har inte någon som helst idé om att eh, de här gärningsmännen i Sverige ska komma undan. Det finns inte på en karta ens. Alltså. De kommer att få stå sina gärningar till svars. Det är bara så. Vi har inte en idé ens om att Christine Lagarde är något annat än ja, en olycksfågel, får se ut som en fågel. Och eh, Hon tycker att man ska reglera bitcoin och eh, ja, de som inte har förstått det där än, de får väl hålla på med det då. Var och en får ju faktiskt hålla på med vad den vill. Så är det ju också. Och... Eh, Ja, poliser var med och stormade kongressen då. <hör> Har det kommit på. De grips och tas ur tjänst. Och som sagt, men det här var inte planerat. Det var det inte, nej. nej. Det var så. Inte det minsta alltså. Vi tror någonstans också att eh, garnisonen kommer upp och vi tror att FOI kommer upp och vi tror att kvantdatorer kommer upp. Vi tror Kaknästornet kommer upp och vi tror att Anitra sten kommer upp. Vi tror att Redby kommer upp. Vi tror naturligtvis att Ericsson är uppe hela tiden i de sammanhangen. Vi tror att ABB kommer upp. Vi kommer att tro att Folkhälsoinstitutets kopplingar till Socialstyrelsen kommer upp. Vi tror att Folkhälsoinstitutets kopplingar till SCB kommer upp. Och så vidare. Det är Stockholms byrå byråkratin, kort sagt som kommer upp. Och eh, de så att säga armar eller verkställande armar som de har haft att förfoga över. Det är, det är inte Ericsson som de förfogar utan de får den information de ska ha. Och eh, ja, CNN är tvungna att erkänna att eh, ja, det är torsk. De måste börja erkänna vad som har varit och då blir ju vad de har sagt förut inte längre lika signifikativt som, som beskrivning av verkligheten. Så då. Det är inte svårt att hitta kopplingarna mellan CNN och Expressen. Att de alltid skriver i samma opinionsbildningsmässiga färdriktning. Det är också uppenbart att det finns inga statligt finansierade medier i det här landet som är, ja, så att säga, adresserar det här, eller formulerar det här problemet på ett sätt som verkligen adresserar kärnan. Så är det också. spelar ingen roll om man får pressstöd på det viset. Adresserar man inte roten till globalismen eller vad man ska kalla det för. Och så, om man nu säger att man är emot globalismen så måste man nog... Har man då den värsta globalistfamiljen på planeten inom, på armlängds avstånd så verkar det ju helt otroligt konstigt att man inte kommer på idén att faktiskt kritisera det som ja, ingen annan på jorden tycks ha fattat. Eller? Är inte det liksom ett lite så här märklig att det blir ingenting? Lite grann också, så skulle ta, ta sagt det från början det här med när, när ni ser de här trollen som är inne så måste man ju kanske tänka sig så här. Om det nu är bara galenskaper som är på de här Facebook-sidor och bloggar och YouTube-sidor och så där. Då kom, måste man nästan ställa sig frågan, vad i helvete gör de där figurerna där inne då, då? De tycker det är så jävla galet. Ja, men man kan ju ha något sånt där exempel som Marcus Oskarsson då. Det är väl ingen... Kajal Marcus, han är ju liksom en... Ja. Han är en värdig representant för det här också. Men, men samtidigt så... Man, sitter, man kan ju ta någon då och då, så kan man ju då kommentera att så här tycker jag, men det behöver man inte ens göra på hans sida, utan då kan man ju bara liksom ta och länka därifrån. och Så kan man skriva i sin egen statuslänk då, då som är riktad dit. Och det, det är ju Och liksom, Men när, när det så att säga, offensivt, aktivt, alltså aktivt agerande och sådär in och då, då måste man tänka sig, vad fan är tanken bakom det där? Egentligen? Det tar ju en sekund så fattar man det första gången. Så, och efter 20 år då. Då vet man ju ungefär att... Ja, ja men det är ju lite gulligt i alla fall. Sådär. Det tycker inte alla i trådarna när de diskuterar med de här. Det är roligt att se. En del blir riktigt arga helt enkelt. Och ja, det är klart att det är inte är bra det här när man som Aftonbladet har gått ut och så att säga framhållit att den här figuren Salivan han är ju faktiskt bara, inte, ja han gick vilse i princip. Och, och så, ja och så vidare. Så det finns ju en hel del andra videoklipp med den här figuren också, det kan man ju säga. Och, och där verkar det inte vara riktigt på det viset som det, in i, som Aftonbladet initialt i alla fall försökte göra gällande att det här var, var, det här var en bra figur, liksom, eller ingen jättedålig figur i alla fall. Det visar sig stedet mer att det är inte riktigt på det viset. Men jag tror inte vi ska hålla andan i väntan på att vi ska få några erkännande från Aftonbladet. Förklaringar det kan vi möjligen få. De kan vi förmodligen få hur många som helst också. Och de kommer innehålla allt från polarvargar till UFOs och rymdödlor. Och framförallt konspirationsteoretiker då, då kan vi säga. Då då. ja Arizona tycker att det är dags att köra för Trump här. Det är bara så. Och det tycker Ohio också. Tydligen. Och vill ha räfst och ting på den här valprocessen. Det kan man ju tycka är lite trevligt faktiskt, tycker jag. Och ja, det här klimatet som är nu då. Det tog ju några år för Demokraterna eller den djupa staten då. Ja, några års arbete och det var ju väldigt, väldigt viktigt att få bort honom nu innan de här processerna och framförallt innan han börjar släppa en jävla massa information. För det kommer ju vara förödande. Det går aldrig att reparera det här sen. Det finns ju inte en möjlighet ens alltså. Det är, och nu har ju vi, liksom, vi har ju stora spridningseffekter i de här sammanhangen. Ni är ju rätt många tusen alltså. Det är till och med rätt många tiotusen. Så där. Och det är rätt mycket i det här landet. Alltså då menar inte sådana här jävla frisersiffror. Alltså Blondinbella, en och en halv miljon på sin blogg och sådär skit. Liksom. Utan på riktigt alltså. Och det märker man ju då så att säga. Ja, verk... alltså, verksamheten på sidorna är ju liksom... det är ju liksom helt annat. Så. Och det här är ju fyra år som har varit av ja, i princip trakasserier hela tiden för att försöka få bort den här människan som omöjligtvis kan vara så dum så han inte begriper att han måste ha kontroll över telekominfrastrukturen. Det måste han göra. Och måste... och och sagt så här... Bara genom den kan han få kontroll över täckjättarna På det viset, rent praktiskt, så handgripligen. Och det måste han ha för att kunna vända det här. Och Det här måste spelas i tid och det måste sättas i samband med en händelse som har en geopolitisk signifikans som ger ett opinionsbildningsmässigt genomslag. En bärkraft helt enkelt, som kan föra det här framåt i önskad riktning. Så då. Och naturligtvis, så vad kommer sen då? Vi säger att Joe Biden blir president. Ja, men det kan man tala om redan nu så folk har klart för sig det. På första dagen som Joe Biden blir insvuren, hypotetiskt alltså, hypotetiskt blir insvuren som president, så kommer man då att lägga in impeachment-talan alltså. Man kommer försöka väcka talan i kammaren mot Joe Biden. Det kommer att ske första dagen. Och här finns det en skock utredningar, brottmålsutredningar som faktiskt pågår, i, som är kopplade till Joe Biden. Och de stannar inte bara för att han blir president. De får han inte stopp på sådär. Bara att på ingenting. Och det ska Demokraterna ha klart för sig. Att det där är inget alternativ ens. Det kommer inte att fungera. Fast det är klart, det kanske är mindre trevligt, det alternativet, än det här andra. Men, men, det är som det är nu och eh, ja, det kommer alltså nya exekutiva order här nu i parti och minut och eh, ja, som sagt, det kommer nya restriktioner angående kinesiska affärsmän och kommunistiska partiet och eh, så vidare. Fast han säger att det gäller den sydkinesiska sjön naturligtvis. Ja, men han är så. Det är ju bra. Det är roligt att se faktiskt. Där i Sverige har vi det vi ville komma in på också, den här Terracom-gruppen och Terracom-gruppens kopplingar till Red Bee, Kaknästornet, Sveriges Radio och så vidare. Det är en hyfsad länkposition där skulle man kunna säga. Den kommer inte sakna betydelse framåt. Det kan vi garantera. Helt jättesäker i det. och det är, ja, om Gud är allt och allt är Gud, så skapade människan Gud. Och den teokratiska grunden skakar betänkligt, faktiskt. Det här är inte så jättekomplicerat. Man kan hålla på med de här ordvändningarna, den här semantiken. När man hör på rader eller ord och meningar och stycken ur de här heliga skrifterna. Och så mycket kan vi ju säga då, att vem som skapar religionen. Ja, människor kan ju finnas utan religion, det är säkert alltså. Men frågan är om religion kan finnas utan människor? Och vad innebär det då, rent funktionsmässigt? Vem skapade religionen? Gud eller människan? Det är så. Människan skapade Gud, alltså. Människan kan ju finnas utan idén om att Gud finns. Men om man säger så här, Gud är allt och allt är Gud. Ja, då är det semantik det här handlar om alltså. Och det får man nog i de här sekulariseringstiderna börja acceptera. Det här med sina egna känslor, det är betydligt viktigt att kunna förstå sig på vad de uppkommer ifrån. Eller på vilka grunder. Det är en mycket, mycket mer avgörande fråga. Helt enkelt. Man blir helt säkert lugnare av det än att man ska sitta hoppas på att Gud kommer till undsättning. Det är ju oftast så faktiskt. Ja, men annan dramatik som händer i USA, som naturligtvis slår in så in i helvete på Sverige, det är ju då de här historierna med narkotrafficking. Därför att det är ju en rätt så viktig grej. Och då, den här historien har vi ju kört då gällande hur, så säga, man har gjort upp med hur narkotikan ska så att säga, distribueras i distributionsvägarna då med den här västra och östra transitkorridoren in i USA till exempel. Och den östra transitkorridoren går ju över Kuba då. då. Så lite tjusigt. Och eh, ja... Och så kan man ju säga att man flyger lite där på mitten som en del gjorde. Men ja, i alla fall i stora drag. Så det är ju lite grann sådär att när man... När MS-13, alltså de här MS-13... Det är ju sådana som inte till någon liten del håller på med narkotika trafficking. Så är det ju. Och, och i, när det gäller de här frågorna så är ju alltid då den här kommunikationsfrågan är ju liksom en hyfsat bärande grej då kan vi säga så här. Och, och banker är hyfsat viktiga och så pengarna naturligtvis på bankerna och så här. Och där kan man ju säga så här, men sett ur ett historiskt perspektiv så kan man ju säga så här att den här Mexiko-frågan MS-13, Eriksson och korruptionen i DEA. Sitter ihop rätt tight alltså. Och det är liksom ingen, det är ju inget sådär om man tittar på det här med Escobar och filmrättigheter och ja och så vidare. Och även med El Chapo så. Även om det förmodligen är lite, förmodligen lite annorlunda där, eftersom han inte lämnades ut förrän dagen efter Donald Trump hade svurits in. Så är det är ju liksom inte riktigt samma sak. Men i alla fall, det finns alltid en komponent av telekominfrastruktur inblandad i det här och den måste man kontrollera. Och den är alltid i de här sammanhangen kontrollerat en och samma part. Som med andra ord är kraftigt inblandad i de här frågorna. Det är ju bara så det är. Det kan inte vara på något annat sätt eller? Annars hade det stängts telefoner på löpande band helt enkelt. Eller hela systemdelar alltså, det är bara så. Och ja, eller som Carl Bildt brukar säga, vi tänkte på demokratin i Syrien när vi släppte in Eriksson där. Och ja, som sagt, president Trump. Avklassificerar Obamagate-dokumenten och ja, lycka till djupa staten då får vi säga. Vi tror att det blir jätteroligt för dem. Helt bombis. Då då. Och eh, det kommer i de här frågorna att hela tiden accentueras alltså att det är kontrollen över the wire som är frågan. Alltså, det är växlarna och kablarna alltså, transmissionen. Så, ja, utan den blir det ingenting för de andra. Så. Och faran med att Away ska hålla med växlar. Det är ju då att då kan man avlyssna. Då, då kan de avlyssna jättemycket. Fast det är inte hela sanningen. För sanningen är också att de kommer dessutom se om andra håller på med den typen av verksamhet med bakdörrar och så här. Och det är kanske inte så där superlyckat om man har funnits där från, funnits där från början. Ja, och sen håller på med det hela tiden och därför skaffat sig underrättsfördel på hela omvärlden. Vilket är en bra grej i konkurrens att ha, såklart. Och man kan ju säga att men den moraliska aspekten, den kan väl närmast sägas så här att, som det sa en gång från det amerikanska utrikesdepartementet, och dock inte under John Foster Dull just vid det tillfället, att det... Ja, Familjen Wallenberg har räddats mer av det kalla krigets uppkomst än av sin egen förbättrade affärsmoral skulle man väl kunna säga. Det var sant då och det blev inte mindre sant med tiden. Det är jättekonstigt. Man kan titta på det här med Kapitoliumstormningen och man kan ju förundras över ja, hur, desperationen, hur stor desperationen måste vara har varit och är hos den djupa staten. Och eh, ja, Expressen skriver ju vad de skriver och eh, ja, det gör Svenska Dagbladet också. Och eh, för att göra det här ännu löjligare så är ju då Peter Wolodarski och eh, Jan Helin har någon form av skendebatt där de ska föreställa att de inte lyder samma husse då. Inte vet jag hur de har tänkt sig att någon ska gå på det, men ja, det är ju som vi säger i alla fall så att de gräv, gräver nu så frenetiskt i den här jävla gropen. Så, så ja, de kommer inte upp ur den helt enkelt. och de är ju kanske, det visste jag ju men nu måste ju måste hållhakarna vara verkligen... Man kan ju svårt att tro hur de fått hållhaka Vad han kunnat göra till liksom, Han har väl påbrå i släkten och sådär. Som inte kanske är sådär jävla lyckat med ryska revolutioner och sånt. Så är det väl. Men jag vet inte om man är... Så behöver han vara så rädd för det verkligen? Eller har han, har han, inte, har han inte hållit sig liksom, tillräckligt... Ja, svårt att fatta det. Jag tror inte han är så dum i huvudet så han inte begriper vilken situation han nu befinner sig i. Även om det finns de som säger att han, han fattar inte bättre så... Ja, då är det ju beklagligt om det inte är så. Han är ju i alla fall synnerligen olämplig för att hålla på med vad han håller på med. Så är det ju. Och eh, bakslag i... Eller i... För det, i 5 g En trist historia där helt enkelt. Och... Eh, ja. Det... Det är ju det är som det är liksom. Det blir ju lite... blir bara dummare då när man ska säga så här att... Ja, det är Börje Ekholm och Jakob Fallenberg, då. Det är som det är liksom. Ja, inte ens det kan låta bli nu. Måste säga lite som det är faktiskt där i den delen. Det går inte. Spelar ingen roll. Får det hända vad du vill. Ja, alla tänker inte offra nacken. Till slut är det så. Folk tänker inte offra nacken för någon annan i de sammanhangen. De är egennyttiga. De köper sin egen nytta alltså. De kommer gola ner varandra. Råttorna sjunger som kanariefåglar. De har ingen offervilja från någon annan. Fan tro inte det. Det finns ingen lojalitet på det viset. Det finns ingen där som kommer offra sig för det större goda. Då hade de inte varit på den sidan. Det är inte ens nära. Man kan säga att det är de sämsta jävla soldaterna som finns överhuvudtaget på hela jorden. Den sämsta kvaliteten liksom, moraliskt. Det är ja, naturligtvis så att det måste då faktagranskas lite här och var och det blir ju som det blir. Och det ska dödas folkvalda i Kapitolium och ja, vad de är upptagna med nu. De aktar sig lite mer från att hålla på och tala om vad egentligen det här med... ja vad det här egentligen är i grund och botten och varför och vad det måste leda till. Och då visades väl då, och började det säga, sägas då att, det börjar ju sjungas nu naturligtvis. När det, här, det är ju inte någon som vill stå kvar där det blir bli bland de sista som ska bli utpekade. De som kliver ur nu innan, de kan ju ställa sig med de andra och peka inåt sådär. Där är de. Och det vill ju inte, och då är ju radarskift då naturligtvis. så kommer väl då med i det här och det kommer bli så att Obamagate kommer klassas som en politisk operation helt enkelt. Och där har man då blandat in underrättelsetjänsterna och det kommer så att säga inte vara så där jättebra att man har gjort det då. I det här man har ljugit, lurat och bedragit helt enkelt. Underrättelsetjänsterna. Vilket är lite symptomatiskt i det här läget faktiskt. Och ja, vad tror vi om Wallenberg och Ekon då? Det är, den här rubriken har vi aldrig sett faktiskt. Det är bra alltså. Vi är glada. Ja, alla är inte lika glada. De ser inte så skitglada ut i alla fall. Nej, men att Wallenberg och Ekholm böjer sig för Peking är genant. Men begripligt. Ja, men eller hur? Det kan man säga. Ja, ja. Ja, i brygga och allting då. Står Börje och Jakob. Oh, ja, det är som det är med den saken och eh, man avslutar den här artikeln med att ja, då är de i alla fall kvar i Kina tills vidare om de böjer sig ner och drar ner byxorna ordentligt sådär. Nja, ah, vet inte om det blir så då alltså. Man, man tar så här, man tar, alltså, tar Liljevalls Kina till exempel, man börjar där. Och, ja, alltså, det finns många ställen att börja på. Man kan börja där och sen kan man ta sig upp till då, ja, avtalet i Kanton. Då, är det Men kan, ja, opiumavtalen framförallt, Lillivall så Det här är en bra grej att börja med. Sen kan man nysta sig framåt lite grann. Man kommer till 1900-talet. Ungefär då, 1907 så skrivs de här om då av en herr Wallenberg. Då. Och, eh, det är, det är ju bra att Gustav Oscar Wallmark, och, och, och så att säga hålla reda på de här prylarna när de här händer i tiden och så vidare. Och så tittar man framåt och sen kommer ju telefonerna naturligtvis då i slutet på 1800-talet. Sen var det som det var. Va? Men sen när det här kom det här äventyret med kommunismen då. Och, och det var ju vad det var helt enkelt. Och eh, det saknades ju inte inslag där heller naturligtvis. Det, ja. och, och sen kom ju på 50-talet sen då det kalla kriget drog igång och sen kom ju den här svenska ambassadören som mer då såg till att, eller försåg, Kina med AXE-växlar och så här. Och sen har det ju hållit på så här. Det är ju ganska känt hur det här har varit. Och sen kommer ju de här oligarkerna då. Sedermera då, de här jätterika då som har blivit rika på Nasdaq-börsen och har jobbat hos Investor och har börjat Ekholm som direktörer i bolagen och, och såna här grejer. Det här är rätt så mycket faktiskt. Det är ju inte lite grann alltså utan det är ju faktiskt globalt avgörande grejer. Och Det är väl inte säkert tycker vi i alla fall att, att Ja, man bara glömmer bort då liksom Josef, eller Baba och Jack Ma är försvunna under utredning för att bedriva monopolverksamhet. Och är under utredning för licensavgiftsproblematik. Och ABB håller fortfarande på med de här... Frigårdens damms och det här. Ja... Ja, men alltså varje minut som är mer än en minut, kan man säga, det är förvånande. Det är svårt att tro att det måste finnas otroligt mycket mer hållakare än vad vi har klart för oss i alla fall. Om de inte är ute snabbt. Och åker de ur USA och åker ur Kina, då är det som de är. Och kan man säga så här också. Lägg på det här memor eller memorandum of understanding ovanpå det. Att de blir utsparkade. Och det är alldeles säkert att det kommer Vladimir Putin och Recep Tayyip Erdogan också och städa ordentligt. Det är alldeles, alldeles säkert. Så. Då blir det inte så mycket kvar. Faktiskt. Då är de borta och det är väl vad det svenska, den svenska befolkningen ska hoppas på. Nu har det ju gått så långt faktiskt att man till och med i Dagens Industri säger som så att eh, ja, det, ja, de kallas för saker alltså. Då, små epitet alltså. Det står faktiskt så här. i... Dagens Industri idag. Att så öppet böja sig för Pekings påtryckning är naturligtvis genant. Jag har hört folk kalla Ekholm och Wallenberg från allt från, för allt från skitstövlar till förrädare de senaste dagarna. Ja, men de här som gör det de fattar nog inte riktigt heller vad det är som händer. Men ändå. Det är i alla fall flaggas för att det inte är så jävla bra kan man säga. Och ja, det här snacket med att det är en då tjänar vi inga pengar. Men visa alla jävla pengar vi tjänar då som vi tjänar på det här överhuvudtaget. Ja, det är inte så mycket att diskutera när det här står i Dagens Industri. Det är bara uppenbart att det här blir väldigt tråkigt och man ska jag säga så här att för kommunistregimen i Kina för att få behålla Svärens access till den kinesiska marknaden är de beredda att böja sig ordentligt långt framåt. Alltså. Och då får de behålla det för tillfället i alla fall inom citationstecken. Men eller hur? För tillfället i alla fall. Som sagt, det där tillfället tror vi är kort. Och ja, underbart det är väl kort då, får vi väl hoppas på. Och eh, som sagt, USA-situationen ser ut som den gör ur ett utvecklingsperspektiv för Investor. Och eh, sen kommer det fram då att den här CEO, eller jag ska säga direktören för Twitter, han har då, ja, spelat in lite film också som gör för, eller för rätt mycket smärta skada då i de här sammanhangen opinionsbildningsmässigt. Och eh, det blir ännu mer uppenbart att det här har inte de gjort frivilligt. Det är för jävla dumt helt enkelt det där. Och eh, naturligtvis när en av Trumps gamla så att säga anhängare då, då, som sedan blev mycket osams med Trump, så här dags går ut och vill ha Trump klassad som -terrorism, te eller terrorist då. Och eh, som vi sa tidigare, två man i en chattgrupp blir osams plötsligt och sen tar chattgruppen, parti för ena delen och andra delen. så Här har vi då en annan funktion på det där. Här river man trovärdigheten hos de som är mot Donald Trump opinionsbildningsmässigt i det här. Genom att överdriva argumenten för vad som rimligen kan vara trovärdigt. Helt enkelt. Och Det är lite sådana metodval. Det blir alltså skitvärdelöst när Christopher Ray säger att eh, ja, vi tittar på individer och ha, kan ha ett öga, som kan ha ett öga mot att upprepa samma typ av våld som vi såg förra veckan. Och Han tillade att byrån redan har identifierat över 200 misstänkta. Och Det här är ju rätt så allvarligt kan man tycka. Och Om man tittar på, bara läser dit så då är det ju så. Men eh, om man tittar då på vad svenska medier säger alltså. Men han säger så här också. Vi vet vem du är. Om du är där ute kommer en FBI-agent att hitta dig, till andra då. Ja, och sen kommer justitiedepartementet minsann då. Och säger så här att federala myndigheter har åtalat cirka 80 i 80 ärenden och arresterat, eller frihetsberövat då, 34 personer i samband med våldshandlingarna vid Capitol, Capitol Hill. Eller Kapitolium menar jag, förlåt. Och vänsteraktivister och några demonstranter som viftade med amerikanska, och Trump, med amerikanska flaggor och trumpflaggor stormade olagligt Kapitoliumbyggnaden. Förödelsen lämnade fem personer döda och dussintalet poliser skadade. Alltså. Det står ju uttryckligen alltså från amerikanska justitiedepartementet, alltså de som kontrollerar Ericsson, ska vi lägga till då också. Alltså Det är vänsteraktivister och några demonstranter, som viftar amerikanska flaggor. Men är alltså i huvudsak, handlar det här om vänsteraktivister och det är omskrivet för Antifa alltså, det här och Black Lives Matter. Och hur som helst, det är sådana här NGO-organisationer och de är inte sällan så att säga, grundade finansiellt på samma. Sen kommer vi tillbaka till de här Sverigespåren här och det, kan man, och det har att göra med DI till exempel. Och när DI skriver så här, se upp, totalt fiasko för GV-hypade bolag. Leif GV Persson är ju kanske en rätt udda fågel, det måste man väl säga. Så här. För all del kan tyckas vara trevligt att lyssna på, men så att säga, själsligt sett så är det nog ingen gigant då, om vi håller oss till det temat och så där. Den känslomässiga kompassen må ju vara så att säga hyfsat korrekt i förhållande till verkligheten I, i, ur några perspektiv. Men alltså så säga, he, hela kompassrosen då, eller så att säga, den är inte riktigt lika, lika balanserad. Så då så, så säga, moralen är ju så att säga den känslomässiga kompass som man så att orienterar sig efter. Och Leif GW Persson har ju inte mått bra på så länge han har varit i en tv-apparat helt enkelt. Så kan man ju säga så här. Och det är möjligt att någon hajar det där och, och gjorde just därför. Och ja, och så vidare. Och det är Men eh, det där blev väl inget bra i alla fall. Och då får man ju liksom lukterna av affärer med Olof Palme annat, För där är ju faktiskt rätt lustigt med olika sammanhang. Och Leif vänder bak till Geijer-affären eller med Doris Hopp och de här. Och eh, när han då, då har han då ja sekreterare hos Karl Persson på den tiden. och De här frågorna är också en sån här, så det här... Det kommer mycket historia i den delen. Varför gör då... Det här är ju småaktier. Varför gör då... Så att säga... Det är ju så här. Man kan tänka sig så här. Om det kommer, Man kan vända på det. Så här. Men de har inte gjort så här. Och Sen kommer en massa saker om Palme som vi tydligt har sett tecken på tidigare. som gör att reser jättemånga konstiga frågetecken som vill bli utropstecken. Och då, då ser det ju kanske dumt ut, då är det ju risk att det blir så här, för då skriver då... Det är det första de säger, den folkkäre professorn Leif G.W. Persson. Det är tydligen någonting de vill poängtera, det är det första som kommer. Den folkkäre alltså. Och då kan man ju säga så här, då är ju rätt många människor som säger om det kommer en massa sådana här frågetecken på information, kring Olof Palm. Men Då kommer ju folket börja reagera så här. Ja, oh, men fan fråga GV alltså. Han har ju koll. Så kommer de att göra. Mm. Och då kan man ju säga så här att då är det ju jävligt olyckligt alltså. Om det skulle visa sig då att GV har fingrarna i annat skit också i de här sammanhangen. För nu ska han uppenbarligen plockas ner förtroendemässigt. Han ska inte vara lika den folkkärre. För sen, det börjar man med, men sen snackar man ner den hela artikeln. Så är det också. Och det enda som vanligt som framkommer det är att han är girig liksom och så vidare. Då. Men det är ju det som alltid kommer fram numera i de här sammanhangen gällande honom. Och ja, det kan ju ske en attack igen då, säger då Svenska Dagbladet och drar sina slutsatser att det är Donald Trump som mer eller mindre öppet har instigerat det här. Eller rättare sagt han har gjort allting. Och eh, det blir så jävla uppenbart att man begår då ett politiskt opinionsbildningsmässigt självmord från Svenska Dagbladets sida. Det här går ju liksom inte att städa ihop. Nu har ju folk fattat att det där är ju bara ett jävla skämt, liksom. Alltihop. Och alla kommer förresten för övrigt ihop då, eller ihåg då, Bertil Torekulls salig avgång från Svenska Dagbladet ombesörjd av herr Wallenberg. Och eh, svenska ambassadören uppkallad till ungerska utrikesdepartementet. Och eh, det är ju inte så där... Jättespeciellt och där kan vi ju tänka oss då att det, det här är ju inte svårt alls alltså. Det handlar om en grupp människorättsorganisation och bara det namnet människorättsorganisation, då måste man bli misstänksam. Det är som humanitär stormakt. Det är exakt samma grej och samma modus operandi, Så det är standardförfarande. De kallar det för Irak, de vänder helt enkelt för, för, för vad de håller på med. Och, och det är liksom så bara är det. Ja, och då kan man ju säga då, när Civil Rights Defenders då... Ja, vad är det för någonting? Då? Man tar då och kopierar det här namnet om man inte orkar göra något annat. Så tar man det och så klistrar man in det där i sökrutan eller skriver i text. Ja, så. Och sen trycker man iväg och så tittar, och tittar och man och länkar där. Och, och Så kan man ju gå in på de organisationer och så kan man titta på valberedningen till exempel. Och i valberedningen hittar man någon som heter Reinfeldt. Då, det, var ju, och det, det kan man ju nästan tänka sig. Det finns ju några svenskar tycker i alla fall att... Ja, då liksom? Det, det låter som en före detta statsminister. Ja, och så kan man ju titta på den här och Theresa Reinfeldt då, och titta om man hittar då... Ja, någonting på henne där och så hittar man då att... Men, hur blev det så här liksom? Men hon tillsätter ju styrelser i statliga verk. Verkar inte det var liksom en... <laughs> om man ska institutionalisera korruption, I en figur som tillsätter styrelser i statliga verk, är det någon man bör så att säga ha kontroll på kanske? Kan det vara så? Eller? Man, man kan ju säga så här, det vore ju tjänstefel om man ska pyssla med den typen av verksamhet och inte ha det i alla fall. Så, och eh, ja. Och med den kommentaren då eller med den lilla delningen så kan man ju säga så här att då är vi tillbaka igen på Karlavägen 100 eller rättare sagt i garnisonen. Så gick vi liksom varvet runt där då och så kan vi ju säga så här att det går ju inte så bra för de kompanierna och som sagt Nederländernas regering avgår idag. då. då. Det är vad vi har idag. Nu är det så att säga, slut på fredagsmyset och som vanligt är vi djupt tacksamma för allting ni gör och att ni hänger med på det här. Och jag hoppas att det gav lite mer i det här och eh, som sagt, det är jättebra de här trådarna när ni fyller på med så att säga, egna länkar av det här. Och så helst ska det inte vara för ofta topic alltså, och inte för mycket jävla covid-skit heller för, för den, den frågan är så att säga intellektuellt död nu i det här. Det, det, det är liksom inte stor idé att hålla på med virologiska diskussioner och det här längre. Det får andra hålla på med kort sagt. Så här, det här är den här spelplanen som kommer att spela roll i alla fall nu. Och det är bara att tänka sig, stänger de av elen så är ju covid ingen fråga alls längre. Det är bara så. Då, då får folk helt andra saker att fundera på. Ja, men i alla fall med det. Ett stort tack för det, för att ni gör vad ni gör och att ni skaffar följare och prenumeranter till den här Youtube-kanalen och att ni stöder oss med Swish och Patreon-gåvor och bidrag på andra sätt genom att eh, upplysa er själva på omvärlden. Fördjupningar. Det är där det hela sitter. Det är det som kommer göra förändringen. Och varför jag inför att ta den inte militären? Nej, just därför. Det opinionsbildningsmässiga klimatet är inte moget. Det måste folkbildas mer. Helt säkert är det så. Vi gör det här tillsammans. Ni är jordens bästa publik när det gäller den här typen av analys av det grundläggande skälet att ni vet var kärnan är belägen. De andra har ingen aning om vem fan Börje Ekholm är, eller inte Jakob Wallenberg heller. Men läser man den här artikeln, han åker hur han vill, han sitter i rådet för Shanghais borgmästare. Liksom. Ja, men det, det, det är ingenting som uppskattas i allmänhet i Washington som får lära sig då att ja, men det är ju den fientliga Kina det här. Men de sitter ju mitt i det här, i det fientliga Kina också och har dessutom hand om den amerikanska telekominfrastrukturen har hand, eller hade i alla fall. då. Det är skillnaden på oss omvärlden, de har ingen koll, de har inte en susning. Och där har vi den stora skillnaden. Ja, med det mina vänner så önskar vi en eh, glad och eh, Trevlig helg tror jag det heter, va? Är det inte så? Och... Eh, ja. Jag tror inte det behöver bli vis men måste det så blir det, det Helt enkelt. Det får bli några dygn då vi kör ofta om det vid behov. Inte det att ni tycker att jag ska göra det flera gånger om dagen. Så där, men I alla fall, så ni vet i alla fall. Vi håller igång. Okej. Okay. Ja, och dessutom som sagt, om ni undrar varför det numera så konstigt ut med olika avstängningar och så, så... Ja, jag har svårt att tro att de gör så mycket åt det här faktiskt. Det verkar rätt så korkat efter förklaringen att göra det. Så, ja, men är det är väl klart att de kan ju försöka hämnas. Men vi kan ju säga så här, vi är också rätt säkra på att vi är uppmärksammade i det internationella perspektivet, ur det internationella perspektivet i de här sammanhangen. Faktiskt, så är det. Okej, okay, trevlig helg!